today also. Rune from Norway here is going to be baptized. So I'm going to be baptizing and Lassie's here also. And just watch now how I do it also, so you can see you can baptize people yourself when you go back to Norway. Okay. So, do you want to be baptized into Christ, Luna? Yeah. Yes. You want to be that? Yes. Then be baptized into Christ. Yes. Die with Christ. And rise with Christ. Hallelujah. Thank you, Lord God, for Luna. We just praise you, Lord, that you have now baptized into you. We bara tackar dig, Fader, för att du har Luna nu ny skapelse, det gamla förbi. So now we're at the Kista Centrum again, and actually we have two friends here from Norway. We have Rune and Lasse, Dirkin, and today we're going to kickstart them, send them out back to Norway, so they can go out and heal the sick, cast out devils, and expand the kingdom of God. So you think it's going to be fun? We are very excited. Yeah? Yes. We come. Yeah. We are ready. So we have guests from Norway today. Can we continue? Jesus Andrew, you said that you had a headache. Yes. Yeah. So Rune, just put your hand on his head. Yeah. And command the headache to go. Yes, try to feel. It's disappeared. Perfect. It really did. Yeah. Real life. What the fuck? Thank you. Det kanske här. Ja, ja. Det är gött, va? Det är på Kista Centrum. Ja. Ja, och du sa att du har ont någonstans. I ryggen, här nere. Ja, okej. Okay. Lasse, bara lägg handen på kort. Och så bara befall smärtan och släppa taget. Ja, det är det. Befall den och släppa. Gå. Och så bara böj dig fram och känna lite grann. Det funkar. Ja. Märkligt, va? Ja. Jag ser på det, det kommer färg i ansiktet också. Ja. Alltså direkt, det funkade direkt. Ja, jag vet. Tack så mycket. Det är Jesus som är Kristus. Jesus som är önskar jag att bota och hjälpa människor. Ja. Men det bara försvann. Ja. Ja. Tack så mycket. Coolt, va? Pain is tight. Just put your hand on his thigh. Det är konstigt, för det känns mycket bättre. Alltså, den är lite öm, men det känns bättre än vad du gjorde. Ofta försvinner allt en gång, men det är en elbrott och sånt också. Okej, okej. Ibland så är det smygande, va? Det här är ingen stor skada då. Nej. Vi är kristna. Det är tecken för dem som inte tror, va? Hallå, vi träffade dig, du ont i axeln. Ja, så bara lägg handen på Lasse och så bara befall smärtan och släppa taget. Befall den och släppa. Och så bara rör och känn efter. Nej, jag har ingenting. Det försvann? Ja, det blev bra. Tack så mycket. Häftigt, va? Ja, glory. Tack för befall smärtan. Hasse! Kom böjde fram så här, tjejter. Borta. Är det coolt, va? Ja. Är det helt ska be för din mage? Tjena för igen. Tjejter. Det är bra. Det är bättre. Ja. Okej. Okay. Men vad ska jag göra? Det är bäst jag bryter. Mage, vi kan ta dig i McDonalds. Då det funkar. Jag tar dig i hans mycket. Jag håller. Du känner smärtan nu? Va? Du känner smärtan nu? Alltså, när jag tar ner det försöker jag. Tack för det. Jesu namn. Nu. Så du rör. Va? Du märker ingenting. Det känns bara lite konstigt alltså. Ja. Alltså det hjälpte hon med att ta ner det. Nej, precis. För smärtan är så. Ja, precis. När du bryter så är det stelt, va? Du kommer märka att det här blir bra sen. Lägg handen på oss om du vill. Hallå, kan ni hjälpa? Befall. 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 Bara känna efter. Ja? Tummen upp.
Får titta på honom. Jag har en lår, stannigen. Jag har ont här. Det är fan slåre. Igår är det fram. Ja. He had some kind of cramp in his thigh, but now it went away. The fall smärta han har släppt. Så då, känns det? Kolla på. Kolla på. Nej, han ljuger inte. Har du ont någonstans? Har du ont? Nej. Ja, lägg handen på det då. Vadå har du hand? Vad säger du? Fixa hand. Ja, har du ont någonstans? Ja. Ja. Var har du ont? Här. Hur känns det? Jag svär på min mamma. Här. Hur känns det? Är det bra? Är det bra? Känns den borta. Det känns bra. Här. Okay. Håll handen kvar då. Och så befall smärtan och roten till ondaste taget. Okej. Okay. Så bara böj dig fram. Temperaturen är upp. Temperaturen. Ja, du blir varm. Ja, precis. He feels hot now. But do you feel pain still? Inte som ska. Inte som förut. Lägg handen på en till bara och så bara be att Gud fullbordar den här påbörjat. Ofta blir den lite varma. Hur kommer det bara? Har du dator? Nej. Vi har en kanal, va? Mm. Det är massor med filmer. Men lägg inte upp mig. För jag är förkänd. Nej, men allvarligt, lägg inte upp mig. Nej, okej. Okay. För att jag... Okej, okay. Jag känner lite ont när han... Ja. Det gör inte ont. När han lämnar handen på min rygg. Och ryggen, så jag känner lite punkt som dras. Ja, precis. Kiva då. Voila. Alltså, det var grym. I've been out here to kickstart Runen Lasse in Kista Centrum. It has been, we have seen a lot of different healings. So how do you feel, Lasse? Has it been good for you? It was very good for me. I've seen the healings and God is just there. Doesn't need to be complicated, just being out there and God is working. Yes. It's so amazing. Yeah. And Will you continue? I will continue. I hope people can join me. It's really good. Probably you're going to come to Norway also. You're going to come there and visit Norway and then you go out and do this in a big escape. So Rune, how has it been for you? Jag har varit en kamp kring kväll tillsammans med Lars och Tata, Peter och filmen med lite som var det gott? Ja, det var kämpegott. Yeah. You can see him here, he's just telling that this has been very good evening together and just a new experience to go out and heal the sick. To be continued.